Hej! Hej, Toel, Jocke. vi fick lite problem med uppdatering förra gången. Vi skulle installera 2018-46, men det gick snett. Och så här såg det ut i bilen efteråt. Men då mejlade jag till Service Center. Fick svar genast och dagen därpå så kom en ny uppdatering som löste det hela. Tack Service Center i Mölndal! Och med den senaste uppdateringen så har det kommit lite godsaker från Tesla för, som julpresent. Lukas ska visa lite grann vad som finns. Ja. Så går man in på Tesla. Aha. Och där finns lite olika saker. Visa oss Lukas. Vad är det här för något? Vad är det? Visa. Vad är det? Ja. Visa vad det är för. Ja. Prutkudde. Är det en pruttkudde? Aha. Åh. Nej men. Jaha. Där hör man där bak i pruttar. Ja, tack för visningen. Väldigt bra gjort. Ja, bra happ. Du har visat hur bilen kan prutta. Jag kan stänga av. Tack. Hej då. Ja.